Hej Sverige, det här är Erin, 12 månaders tjej som är helt underbar. Hon har bott hos oss i några veckor nu i jourhem och det har gått jättebra. Hon är så söt och fin. Självklart har hon sina zoomis ibland, men när zoomisarna är gjorda så är hon lugn och fin och älskar att sitta bredvid i soffan och se på tv och ligger och sover bredvid dig i sängen, älskar hon. Hon är så fin. Tyvärr vet vi inte så mycket om hennes bakgrund, men vi tror att hon inte har haft den allra lättaste uppväxten. Men nu ska hon få sitt bästa liv, bästa möjliga liv. Hon är läraktig, hon kan sitta och hon lyssnar jätteväl. Hon är riktigt klok och älskvärd på alla sätt och vis. Mm. Yes. We love you.